Nick Carter för att ha våldtagit henne. Han ska också ha kallat henne för en efterbliven bitch under den där kvällen då hon alltså bara var 17 år gammal. Det här presenterades under en presskonferens med Shannon Roof och hennes advokater i december förra året. Och det här gjorde att allting med Backstreet Boys, till exempel ett julframträdande, en julshow för ABC på amerikansk TV då, ställdes in. Och nu är det Nick Carter som kräver 24 miljoner kronor i skadestånd från Shannon Roof. Frågan är bara om hon har 24 miljoner kronor, vilket jag gissar att hon inte har, om jag ska vara helt ärlig. Alldeles strax här på Energy så har vi en klassiker med Michael Jackson. Vi har också Darin senaste, och du åker med. Och dessutom chans att vinna heta konsertbiljetter. Vadå, ska Lili och Susse ut och lira igen? Ja, hur som helst. Energys konsertdubbel betyder The Weeknd Live. Coldplay Live. Och Madonna Live. Nästa vecka tävlar vi varje dag 8-15. Energy, musik som gör dig glad. Eftermiddag presenteras av Advisa. Jämför lån. Vi är vår kärlek. Vi är våra drömmar och våra segrar. Och vi följer hjärtat som en magnet. Så vart vi än hamnar så är vi där vi ska vara. Ladda ner appen från Nya Expect och förstärk din upplevelse. Välkommen till Nya Expect. Alla nya spelare får 100% matchat gratisspel upp till 1500 kronor. Åldersgräns 18 år. Se regler.